Programmet presenteras av Kopparbergs bryggeri. Kopparbergs Göteborg FC tar sats mot matchen mot Örebro hemma på Vallhalla IP på lördag. Det gör man här nu i styrketräningslokalen. Vi har snackat med en del spelare och hör vad de tycker och tänker inför matchen. Beata, senast match mot Tyresö, ännu ett kryss. Hur var den här matchen? Jag tycker att enda gången de är bättre än oss är väl egentligen första 15, tycker jag. Sen så är det vi som tar över och håller det matchen igenom. Vad var det som gjorde, tycker du, att ni inte kunde avgöra och få med 3 poäng? Jag tycker vi skapar lägen så vi har våra chanser, så vi får väl bli lite effektivare bara. Annars så tycker jag vi spelar bra och visar bra inställning hela matchen liksom. För din egen del, du fick spela från start nu i 90 minuter. Hur var det? Det var jätteroligt såklart. Jag har bara spelat en och en halv match på försäsongen och gjorde ett inhopp förra matchen då. Så det var jättekul såklart och det kändes bra tycker jag. Känns det som att den defensiva delen stämmer då när vi tänker att ni möter Örebro? Jo, men det tror jag. Vi har varit starka i försvaret. Vi har inte släppt många mål alls. Så bara vi fortsätter jobba som vi har gjort så ska det nog gå bra. Andrine Hegerberg, hur upplevde du förra matchen mot Tyresö? Kanske okej med 1 poäng, men ändå så tycker jag att om ett lag skulle förtjäna 3 poäng så var det oss. Om vi ser tillbaka på matchen så ser vi att vi har mycket fler chanser än Tyresö. Och de har en del boll, men de skapar inte många farliga målchanser. Så sånt sett så kunde vi kanske ha 3 poäng här också. Men det blev 1 poäng och vi får jobba vidare. Är det lite grann som att ni håller på att steppa upp lite grann, att ni blir bättre och bättre och vill mer och mer? Ja, det är ju klart. Jag syns egentligen vi har haft en utveckling sedan vi startade säsongen. Nu manglar vi egentligen bara... Det vi jobbar lite med nu är att få in alla elementer samtidigt. Och variera med att välja spel, djupled, slå och sådär. Så vi får allt... Variert i en match så tror jag det kan bli mycket bättre och att vi får ändå större chanser än det vi har nu. För det känns som det är lite målen vi tränger eller manglar. Om vi kikar framåt så väntar Örebro på lördag. Hur ser du på den matchen? Jo, ser det som en möjlighet att ta 3 poäng. Och vi är väldigt gira på att göra det. De är ju sån här hemmalag som man kallar det. 3 vinster hemma och 3 tap borte. Så vi får fortsätta att ödelägga den eller jobba på den statistiken när staten får ända fler bortetapp. Så nej, vi ser fram till den matchen. Hur ser du på just Örebro då, som ju har varit ett hemmalag och är ett hemmalag den här säsongen också? Ja, de har alltid varit starka på sin plan. Nu är en väldigt stor deras plan och de har lärt sig utnyttja det på väldigt bra sätt. Och som du säger, de har vunnit 3 utav sina hemmamatcher, eller alla sina hemmamatcher då. Och nu ska de möta oss borta, så att ja, vi ska inte underskatta dem. De är ett bra lag, det är ett tufft lag, kämpar mycket. Men nu jäklar ska vi ta våra 3 poäng, har vi bestämt. Kontringsskickliga med Sara Michael där framme. Ja, hon är jätteduktig. Mycket target player och bra på att hålla bollen och vi får ta henne tufft. Men om vi anfaller så kommer inte hon ha så mycket bollen då. Annars är det just kontringsspelet som är deras grej när ni har mött dem, eller är de svåra att möta på något annat sätt tycker du? De brukar vara tuffa, men i alla fall så är det väl det att hon är jäkligt bra på att hålla bollen och ta tag i den och liksom få ordning på spelet där uppe. Så stoppar man henne så stoppar man väldigt mycket. Hur fyller vi Vallhalla bäst på lördag? Med folk. Hur får vi dit dem? Alltså det är ju en rolig match. Det kommer vara en tuff match och vi har bestämt oss för att vinna nu. Så vi kommer få se mål.